idag så visar jag en liten upptrap som jag kommit på faktiskt. Fråga. Den är jävligt uppe faktiskt. Den funkar riktigt fint, gör den. Och nej, den är inte bra. Oh! Det är ju att jag ska matcha här, så hoppar jag till andra sidan eller någonting, så drar jag ner dem. Jag har tagit ut 2 killar på den faktiskt. Så han har verkar vara lite dum i huvudet. Oj. Han var riktigt dum i huvudet faktiskt. Tem. Han var faktiskt riktigt dum i huvudet faktiskt. Han hoppar ner lite hål och tror att det funkar som en fin taktik. Nej! The fuck! Jag har tagit han. Ah, ja. Ja, gillar jag den videon, inte för mig av videos. Hoppas ni har gillat den lilla, ja, konstiga lilla, ja, montaget. Nej, det var inget montage, men...